Alltså den här dockan Bella kan hacka sig in på din mobil. Men vad gör du? Vadå? Men du måste ju kolla klart klippet. Den där dockan kommer ju hacka sig in på din mobil annars. Ha klassen, det där var så lite om källkritik och yttrandefrihet. Jag kommer verkligen behöva radera allting nu. Men det är ju fejk. Ja men typ att man inte vet vad som är sant och inte. Och information som inte ens stämmer. Är du rädd eller? Nej, inte det. Men vad är det då? Alltså jag tycker allt det här känns jätteläskigt.